bedömer. Är det här någonting som passerar genom nålsögat för att det inte är så provocerande, eller är det för jävligt och då ska bara inte passera genom nålsögat? Exakt, och då är klassen Handmaid's Tale. Ja. Den passerar ju. Genom nålsögat, ja, ja verkligen. Men däremot samedräkten passerar inte på samma sätt. Ja. Jag tycker vi gör så här, vi kickar igång detta med Halloween outfit från Partykungen nummer ett. Ja. Så kallad emir, vad heter ja, det? Ja, någon slags sheik, va? Något arabiskt. Ja, en emir kanske. Ja. Den passerar inte genom nålsögat. Ja, okej. Okay. Då har vi outfit nummer två! Ja, det är en klassisk bajskorv, va? Ja, eller är det inte en penis? Det ser ut som att det sticker där nere. Ja, vänta! Och det här är då en svart mans penis. Passerar inte nålsögat! Okej, okay, gör det kanske inte heller. Av den anledningen, jo, hade det varit en svart man, men i och med att en vit man så är det någon slags kukappropriering, okay, som det heter. Okej, okay, så kan det vara. Ja! Du vet bäst, vi kommer ja. Outfit nummer tre! Så är det. Ja. Det är alltså en birstubekvinna med, ja, med penis. Med penis. Ja. Det är också appropriering. Nej! Vad fan? Vadå appropriering? Ja, det är bara för skämt, för fan. Det förstår jag. Jag skämtar också. Ja, okej. Okay. Den passerar? Ja. Den passerar genom nålsögat! Tydligt! Tydligt. Vi kör nästa direkt. Ja. Någon slags, det är Highland och Big Cock eller något. Highlander Big Cock, kan det heta det? Det kan det möjligtvis heta. Men så här är det, den är värdelös som dräkt. Ja. Men nålsögat passerar den väl? Ja, jag vet inte vad det är. Ja, det är ju inget amoraliskt. Det är inget att bli arg för. Nej, den passerar! Ge dem nålsögat! Det är spännande det här. Just nu står det alltså två stycken genom nålsögat och vi har två stycken som inte passerar. Titta där, har vi en bild på den? Ja. Den är ju lustig ändå. Ja. Skulle jag välja någon så är den kul ändå. Den är till vänster. Lite flätat könsår runt här. Ja, ja verkligen. Ja. Kul! Kul! Ja, vi tar nästa outfit nummer fem. Det här är något slags beduintänkt. Som rider på en kamel. Det är klart att det inte passerar nålsögat. Varför får man inte rida på kamel? Jag fattar inte det. Men man driver ju med beduinerna. Driver man med dem? Ja, det är väl klart. Men varför då? Man får inte klä ut sig till minoriteten, Fredrik. Men är beduiner med minoriteter? Jag tror att det är en majoritet. Men är det så få då? Jag vet ingenting om beduiner. Ja, men det blir inte... Men kan man inte lära sig något om beduiner om man ser en beduin på en halloweenfest då? Det är inte just... det är inte det man gör, okay, på det passerar inte genom nålsögat tydligen då. Nej, inte. Nej, oj, då. Hon tog ett helt eget beslut. Okay. Du passerar inte. Du passerar inte nålsögat. Nej. Okej, okay, vi måste faktiskt få bestämma. Då tar vi nästa outfit från Partykungen. En nidbild av en mexikan. Jag har aldrig sett en mexikan, och jag lever väldigt nära mexikan. Jag har aldrig sett en mexikan med en sombrero. Okej, men ska man då vara mexikan, gå i t-shirt och jeans för att klara sig undan? Ja, men vadå, vad heter det här andra, den här capen? Poncho. Poncho, ja. Det är också, ja, det är inte heller, det har man väl inte på sig. Passerar inte nålsögat. Okej, fan vilken grej, okej. Okej, nu hoppas vi på nästa. Eller i och för sig, det är ju ingen minoritet, men som är 150 miljoner. Ja, okej, det passerar inte nålsögat! Om hatten ens kommer igenom, ja det gör den. Bra, då tar vi nästa outfit från Partykungen. Ja, nu tackar vi där. Ja. Nu är det alltså... En inuit. Inuit. Ja. Jag råkar veta dock att på Partykungens paket så kallas det här för Eskimo. Ja, och det är mindre okej att säga. Men med tanke på ditt snack om beduiner så antar jag att du tycker att det här passerar nålsögat. Jag vet inte vad som är så farligt med det här. Nej, men säg, du bestämmer. Kan du bara berätta för mig så jag inte är bort mig? Nej, jag tycker du... Det passerar genom nålsögat! Ja, det är 4-4! Fyra är kul, ja. Ja, vi tar nästa outfit från Partykungen! Någon slags drift då med kvinnligt könsår bland annat. Brasilianska. Och så är det liksom med någon slags då Pamela Andersson grej. Ja, det passerar ju nålsögat, så bara sjunger den. Men det är ju värdelöst kanske. Ja, det är det. Det är partykungens. Men det är nålsögat. Det passerar ju nålsögat, okej, det säger vi. Bra. 5-3. Har vi en sista fråga i snäckan här? Vi har den här sista. Jag tror att du kommer ångra att du lät inuiten gå igenom nålsögat. Jag kan inte riktigt göra det. Men så här är det. 5-3 då. Partykungen i stort passerar väl genom nålsögat då. Tack till alla våra modeller för detta. Jag får springa in i den här stora penisen då. Sådär då. Tänk om